en strand i Torgjems. Och där går han i mani. Sväck him. Slå honom. Slå honom. På rumpan. Okay, anyway. Det finaste stället jag någonsin varit. Alltså, det finaste stället. Oh my god! Oh. Det är som en gång. Som typ... Manny! Vad heter bebispyror? Du vet sånt där Johnsons... Vad heter det? Vad heter det? Baby powder. Ja, det är så baby powder. Manny. Vad heter det? Ja, jag använder! Oh my god, alltså det är riktigt. Oh my god. Alltså det är så mjukt och jag vill bara typ sova i det. Det ser ut som en sån där sand som man har i. Oh my god. Ja. Kolla den här. Ooh.